verkar vara det vi testar. Vad gör vi då, Hugo? Idag ska vi testa att åka Airbus A380 med Singapore Airlines. Det ska bli väldigt roligt. En av världens absolut största passagerarflygplan. Vart ska vi åka någonstans? Vi ska åka till Singapore och sen ska vi åka vidare till Bali med ett annat flygplan. Det ska bli väldigt roligt. Det här var ju jättekult att flyga Airbus A380. Världens största kommersiella flygplan. Det var jättekult. Så jag rekommenderar verkligen att åka. Men alltså, det var ju så stort, två våningar och så lyxiga platser uppe med skärmar i stolsryggarna och så. Men i alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Tumma gärna upp. Tumma absolut inte ner. Och så prenumerera på kanalen. Och så ses vi i en annan video. Hej då!